Sedan är tiden inne att gripa sig an med den ekonomiska demokratin. Nu har bankerna kontrollen över hela betalningsinfrastrukturen. Staten har inte ett eget kontosystem. Staten har sina konton och skattekonton på SE-banken till exempel. Och det är helt säkert att staten ligger tvåa i kapitalstrukturreformen i förhållande till SE-banken den dagen det blir dags. Och det måste man säga är ett problem. Låt dem oss fortsätta, för att det här kommer att gå illa annars. Det kommer att gå illa. Vi måste ta den här med vad betalningsmedlet är för något. Ja, den här. De kommer ju röka oss big time om det är på det här viset. Och det går ju aldrig att få ut kontanthelvetena heller. Förespråkar ni inte en kontantuttagsanstormning? Om vi börjar ta det. Om intresset ökar, då tar vi ett jävla bland de som vill att tvunga. Och det enda sättet är ju faktiskt att vi tar ut våra pengar och använder dem i handen. Men det vill ju inte bankerna, för då kan de inte ta tull på en enda liten affär. De är ju rädda för det. Ja, det är det som så länge deras jävla cirkulerande kreditmassa alstrar räntan, så kommer ju de suga in. Du får ju aldrig ut kontanterna. Det är ju räntan i det här som gör att pengarna försvinner ut. Det är inte så att någon har suttit och rivit sönder sten. Nej. Det är mekaniskt. Jo, nej, men jag förstår det argumentet. Ja. Men kolla, det är ju en demokrati. Och då måste vi väl återta demokratin för helvete. Vi kan ju inte ha en enskild profitör som skapar det allmänna betalningsmedel. Det är ju vansinne för fan. Det kommer ju bli ett demokratiunderskott. Det är vi helt eniga om.